Nu har vi fått våra väskor. Nu ska vi åka in till stan. Nu ska vi åka två hållplatser på den här min polett. När vi kommer ner på järnvägen. Vi fick planka där borta för att komma in här. Vi får se vad som händer här nere. Vilka tåg ska vi åka nu då? Vi ska åka in till stan, men det är däråt. Är det ögat? Nu har vi köpt våra biljetter. Vad står det på dem? Ja, det står bara på thailändska. Vi har en tidtabell. Inte säger så mycket heller, men vi ska åka från spår 3 säger de, men det är på andra sidan. Plattform 3, det är den där den. Länge sedan det gick något på det här spåret.
som sagt kommit till Bangkok. Bangkok centralstation. Stationen. Vi försöker titta lite på Bangkok. Har du tänkt oss? Först ska det vara lite mat. Jaha, vi befinner oss alltså. Nu är Lampong, där nere. Ja, vi ska åka dit, ska vi åka tåg alltså. Och så har vi fått en sån här svart hänge och stoppa i vässan igen. Sisilom, är det Sisilom? Nej, nej, är det Sisilom? Var det så? สถานีต่อไปสถานีสามย่าน Next station สามย่านdär och ska åka dit och byta till den linjen, åka dit och byta till den linjen, dit. Så ska vi åka.
har vi kommit till Bangkoks flygplats. Jag har egentligen tagit oss igenom alla hinder. Nu ska vi leta upp Katarina och Leo. 1 av 5.